Lisa-André. Ja, hej, mitt namn är Johan och jag har en liten fråga angående Folkoteket. Ja. Var det du som hade gjort det? Jag tror att det gjordes 2013. Ja, precis. Det var inte jag som gjorde det när jag var projektledare för det. Precis, det stämmer. Just det. Det var ju det här med att det var ett litet barn där som fick titta på en tatuering av Che Guevara. Precis. Hur tänkte ni där? Nej, alltså det, när det är dokumentära serier så är det liksom, så är det mer tyckande. Det här är inget pedagogiskt program som liksom, att han är ingen lärare, den här tatueraren. Utan han är ju tillåten till sina åsikter. Och sen är ju Che Guevara en väldigt omdebatterad figur. Det är många som har honom som hjälte. Men helt enkelt, nej, jag skulle säga att det är ingenting som vi, liksom, vi har ju många gånger folk som tycker olika saker. Och som sagt var, det är ingen som har reagerat heller av någon som har tittat tidigare år när vi har sänt det. Men Men nu om man tänker sig att är det en, om man tänker sig att en tatuerad hade tatuerat in Adolf Hitler, hade ni ja, fast sänkt det det är då? ju lite skillnad på, fast det är ju lite skillnad på, jag tror Che Guevara är ju mer en omdebatterad person, en gerillaledare, än vad Hitler var, som var massmördare. Men som sagt, det Men här är någonting som vi har vänta nu. ändå valt att ta som Vadå? diskussion. Alltså, Nej, men nu Che Guevara var ju massmördare. Han har varit med och mördat på Kuba. 15 000 har mördats under hans styre. Han har mördat barn. Han har våldtagit barn. Han har hyllat Mao, Stalin, Lenin. Det är väl inte bara Men, ett barn som nej, ligger och ber för men. sina liv skjuter Che Guevara med ett skott i bakhuvudet? Du har en väldigt överslätande attityd kring Che Guevara. Du säger att det debatteras, alltså han är ju en massmördare. Jag vill bara säga att det är hans tyckande i det här fallet. Och det är det vi ska titta på Jo, här nu om vi men är ska det tatuera. lämpligt att barn får lära sig att Che Guevara är en person som står för att man ska stå på sig, som han säger i inslaget? Nej, Det men det är det. Men du lyssnar inte på vad jag säger. Jag säger att han tycker det. Det Jo, här, och det här men är om han någonting jag hade ser tyckt som att går förbi. Hitler stod för att man skulle stå på sig. Ja, nej, det hade ju inte varit det. Nej, varför Nej, inte det? jag tycker inte det heller. Che Men Guevara är ju också en massmördare. Tar du avstånd från kommunism? jag tänker inte gå in och svara på det på telefon. Men Någon som vänta nu. ringer via Du växeln. Du får visar skriva ett brev eller anmäla till Granskningsnämnden. Ja, men vänta nu. Du För det är visar en så. hyllning till Che Guevara och sen kan du inte ens berätta om du tar avstånd från kommunism. Jag tänker inte gå in och diskutera på telefon så här Det borde väl vad jag tycker. Jag Sverige, bara. det borde Sveriges föräldrar få reda på om folk som sitter och gör propaganda till deras barn tar avstånd från kommunism som har mördat 80 miljoner människor. Ja, men jag tycker inte att det här är propaganda. Men där kan vi Det är tycka det väl när man olika och säger att vi diskuterar ju. Che Guevara är någon som Ja, men. står upp för att man ska kämpa på och stå på Ja, men sig. man säger det. SVT säger inte det. Det måste väl vara Den här SVT som tatueraren sänder säger ut det. det. Men tar du avstånd från kommunism? Jag tänker inte prata med dig om vad jag gör personligen. Jag Det är kan ju du en väl göra? representant för SVTs barnkanal i det här Men tar skedet. Barnkanalen avstånd från kommunism? Jag tänker inte svara på det heller. Vi är inte politiska i barnkanalen, säger jag. Att det ska vara så svårt att ta avstånd från massmord. Tar du avstånd från massmord? Jag tänker inte diskutera politik med dig så här i Nej, men telefonen. nu Du frågade jag får om du tar skicka ett avstånd från mejl, eller så massmord. nu är du bara ute efter att bråka. Nu är du Nej, bara ute efter att bråka. jag Jag vill vet inte inte ta vart du avstånd ska från leva massmord någonstans. Men jag tycker vi avslutar det här så samtalet att nu. vi Tack så vet om mycket. våra Hej. barn. Det här är den första tatueringen jag gjorde. Vem är han på bilden på din arm? Det är en kille som jag tycker stod för många bra grejer. Han heter Che Guevara. Jag gjorde hans bild här. Och sen så är det lite text. Vad står det? Det står It's better to die on your feet than to live on your knees. Och det betyder ungefär att man ska kämpa på och man ska stå på sig. Och sen så gillar